Då var det all dags igen då på kanalen. Vi har någonting från Nyköping Brewing Company. Det här är en artist. Kommer in på 6,5%. Kostar 36,90 plus pant, så det är jättebra pris. En cowboy här i fronten, snygg burk. Åh jävlar. Står det mer här bak då? Ingenting speciellt. Det är nog det första ölen från Nyköping Brewing Company jag har testat. Så det här blir kul att testa. Och den heter The Artist. Vi kör. Nej. Var det en sån? Testar vi. Igen. Häll upp. Okej, ser jävligt klar ut, eller? Den är ju hazy. Ser mer ut som en torrhumlad lager nästan. Ja, ser nästan ut som en torrhumlad lager. Lite för svag i kroppen. Sådär. Men den ser ju fin ut ändå. Gul färg. Ofiltrerad. Viss haziness. Mycket bubblor. Medelstora, stora bubblor. Mycket kolsyra. Så ser det ut i kameran. Ja, precis. Det är så den ser ut i kameran. Men den ser lite mörkare ut i kameran än när man håller upp den framför ljuset. Jag vet inte. Färgen är väl okej. Den ser lite som, liksom lite som honungsvatten. Ja. Så var det med den. Vi doftar. Ja, vetebröd, maltigt, honung. Persikor. Jag får inte in så mycket citrus alls. Vi dyker in. Skål. Så man ser att de har försökt göra en IPA. Smaken är så också. Den är söt. Lite sliskig, lite blaskig. Halvfyllig. Och halvbäsk. Lite som en Imperial Lager. En torrhumlad Imperial Lager. Fast sötare malt. Den har aprikossötma och honungssötma. Väldigt mycket kolsyra. Bäskan är lite sådär. Jag får inte in så mycket av det jag vill få in. Jag vill få in citrusfrukter. Jag vill få in citrusbäska, grapefruitbäska. Jag får inte det här. Jag får bara mer lite tallbäska möjligtvis. Tyvärr, den här är inte så jättebra. Visst, den är väl god. Men för att vara nejpa, nej. För att vara någon ölig dryck, ja, den är väl god. Typ någon maltig, lite sötare, lite fruktigare Imperial Lager, ja, då är den okej. Så jag vet inte. Den här kan inte få så högt betyg. Jag kan ge den godkänt som max i betyg. Priset är ju bra.
Det är ingen dålig öl. Men den är inte riktigt en IPA, det är ju det. Ändå ganska crisp. Hög kolsyrhet. Alltså kolsyran är ju... Den blir ganska... Ändå, den blir ganska crisp. Med en lätt till medelfyllig kropp. Ändå lite småkrämig sådär. Rund och god. Men för att vara i nejpa? Nej. Ett försök till nejpa är det definitivt. Men den här är mera åt... Ner mot lagernivån. Och den är inte riktigt där heller. Alltså den är någonstans mellan en... Försök till nejpa från en Imperial Lager. Det är typ det vad det är. 6,5%. Det är 6,6%. Det har de lyckats jobba bort. Det är bra. Det är jättebra. Det har de jobbat bort. Ingen alkoholsmak alls. Så det är skitbra. Men jag ger den här bara godkänt. Så den får en 2,5. Ja. 2,5 utav 5. Så ser de ut. Jag rekommenderar inte den här. Mycket skum. Väldigt mycket. Ja. Så är det ibland. Det är allt för mig. Ha det bra där hemma. Så ses vi igen. Skål.